utbildningen är jättesvår och jag tycker vi uppnår bra resultat. Jag såg ju syn i natt. Det är skräckblandad förtjusning. Dagleven? Ja. Ni befinner er i den korsningen just nu. Så nu har rekryterna haft fångtjänst under natten. De har övat sig att vara krigsfångar. Och nu så börjar då själva överlevnaden i grupp. Har du förstått uppgiften? Ja. Dit ska du. Du är där. Klockan 10. Försvinn från den här platsen så fort som möjligt, för fienden kommer komma tillbaks. Utbildningen har ju sträckt sig under ett antal veckor där rekryterna har fått lära sig att göra bedömanden, hur man leder pluton, skriver ordrar, och nu då så är ute i fält och skjuter plutons anfall skarpt, där de får truppföra som plutonchefer och ställföreträdande plutonchefer. Den här utbildningen hade vi inte kunnat ha med någon annan typ av värnpliktiga. Utan de är ju jätteduktiga och utbildningen är jättesvår. Och jag tycker vi uppnår bra resultat. Det är en stor myr här som vi undviker. Det är därför vi gör rundtaget. Ja. Så vi kommer runt bortom och sen kommer vi ut vid en trevägskorsning. Där vi kommer planera vägen att gå. Ja, det är fattat. Och det är jävligt spännande framförallt. Det är skitkul att komma ut så här. Och så när det händer saker som inte man planerat för. Nu vart det ju uppdragna vid 1 i natt som sagt. Jag tror inte en jävel var redo för det. Så det är skitkul att vara med om sådana här utmanande övningar också. Som man inte varit med om tidigare. Fångtjänsten går egentligen ut på att testa deras kunskaper om Genèvekonventionen, folkrätt. Och de riktlinjer vi har för hur man ska agera som krigsfånge. Det är jobbigt. Både jobbigt och tråkigt att vara krigsfånge. Ja, det är väldigt speciellt alltså. Det var det är nästintill obeskrivligt skulle jag säga. Det var skräckblandad förtjusning. Det var obehagligt men samtidigt väldigt exalterande. Man fick ju direkt maxpuls. Så det var spännande. Jag trodde inte den här dagen skulle se ut så här om vi säger som så. Ni kommer bli kvar på den här platsen. Jag kommer söka mer information om var ni ska ta vägen sen. Ni kommer vara kvar på den här platsen minst intill imorgon. Och ni ska försvara den här platsen, sa chefen. Jag lyckades även hitta lite mat till er. Så ni kan äta. Alltså så är kanske, ja ni ska försvara platsen. Men vår är kanske ett viktigaste skydd. Ja, röd. Ja, skyl i det här fallet. Inte bli upptäckta. Inte bli upptäckta. Vi kan behöva ha förstärkta poster liksom på rätt platser för att kunna förvarna plutonen så man kan dra sig ur. Tydligt nog. Jag kan lämna lite kreativitet till dig. Mm. Ja, jag är bra. Bygger vi vacken först. Och sätter ut poster samtidigt. Delar ut ammunition samtidigt. Bevacken måste upp, elden måste upp så att folk blir varma så vi kan återhämta. Utan mat så måste vi åtminstone ha värme. Annars kommer vi bara bli sämre och sämre och sämre. Väldigt snabbt. Jag var ganska taggad på att komma ut, men man har ju glömt hur jobbigt det kan vara ibland. Vad är det som är jobbigt? Det är väldigt kallt. Jag har inte varit ute i fält sedan i somras nästan. Så att, det är skillnad. Ja, men det är kul. Och som
Just när man får en sammansvetsad grupp och en sammansvetsad pluton som fungerar bra och liksom det flyter på smidigt och man skickar ut order och det händer grejer och en rätt grej liksom. Än så länge har vi haft tur med värdet. Ja, faktiskt ganska bra. Nu måste jag ta i trä. Jag tog i trä. Nära. Du har nära. Ja, de tog min snusdosa. Han skulle komma sen och han hade räddat oss. Med sin flickvän. Ja. Det fattar jag inte vad han menar då. Vi tar en liten paus och skriver BSÖ till övriga poster. Ja, jag kan fixa det. Tack, det är samma som innan. Man går lite så här halvspänd hela tiden för man vet aldrig när det kommer en sammanstöt. Men förhoppningsvis så kommer vi stanna här i kväll och i natt så att vi får återhämta från den natten vi har varit med om nu. Hälften ska ju bli ställföreträdande plutonchefer och de andra kommer ju vara gruppchefer på våra viktiga grupper eller troppchefer. Det märks för att man börjar få in en vana. Man går upp på morgonen, man gör sig i ordning. Man ser att de andra kanske inte har fått in samma vana än. Men den kommer, verkligen. Jag är på andra und. Så andra underrättelsepluton. Där jag ska jobba med radar. Vad tycker du om att ni KB-elever har liksom delats upp nu på olika ställen? Hur känns det? Jag tycker det är spännande. Man får ju verkligen testa ledarskapet nu ordentligt. Det är svinkul. Vi har börjat med befattningsutbildningen och fått komma in och liksom, börja pilla med radarn. Det är så, ibland när man ser varandra i matsalen eller i korridoren ifrån ens gamla pluton så blir man alltid lika glad och så ropar man och hejar och pratar lite om vad man gör för vi gör ju olika saker i plutonerna. Och det är så kul då att få höra vad de andra gör för vi kommer ju förmodligen, antingen har vi redan gjort det eller så kommer vi göra samma sak som de andra gör. Förutom nu då när vi går in på befattningsutbildningarna, då gör vi ju inte samma sak. Vi har fiskat. Och vi hittar lite fjällröding här i Halland. Wow. Och den ska utspisas nu. Inte sen. Nu. Hur många är det? De här. Ska vi väcka dem där? Det är så. Vad ska vi skriva i dem? Vi ser nu att alla kommer stå och krocka, va? Vi är väsiga. Om något händer. Jag ser inte att det är fel. Det finns två sätt. Min bedömning är att får, den fientliga typen får väga för- och nackdelar. Du sköter uppgiften. Det och det. Jag har en kastrull. Samtliga kastruller. Ja, vi har en, två. Vi har två kastruller framme nu. 10 kastruller. Hur många fiskar är det? 10. Ja, det är fattat. Hur många fiskar är det? 10. Hur fick du upp så många fiskar? Jag var inte fiskar. Nej, jag fattar. Jävlar, jag trodde jag hade inte. Men säg inte det när jag är nyvåken då. Jag fattar inte ett jävla. Säg inte det när jag är nyvåken då. Samma här. Man är Isaksson, Raskesson, för det. Ni tar hand om fiskarna. Vi behöver ta fram folks kök också. Fattat. Ja, hur mår ni då? Bra. Ja, åt ni någonting av fisken och slängde ni alltihopa? Mycket. Vad sa du? Har ni fler? Det jag fokuserar just nu på, för rekryten kan redan bygga bevak, det är just de här grejerna som är lätt att glömma när man har lågt stridsvärde, och det är alla säkerhetsgrejerna. Runt elden och
Ja, och så knivar och sånt. Vad tycker du om att hålla en snövning? Ja, det är fantastiskt roligt att få och förmånen att utbilda nya soldater och rekryter där. Det är det roligaste med jobbet som officer. Var väskan är exakt som man i Bäckmarket kan hitta. Om ni nu inte har lagt den i stridsställningen kanske det är då. Och bevakt vi fick till. Så, ja. Skönt att sova. Jag såg ju syn i natt. Det var en massa spaningspatruller som gick runt i vår förläggning, men det var ingen där. Jag var lite paranoid. Så just nu inväntar vi på att få framåt. Hur känns det? Det känns bra, jag är taggad. Vi vet om att det finns fiender vid nästa ett eller två olika anfallsmål. Så vi ska ta dem. Nej, vi är GSSK, hela gänget. Så vi har allt från 5 år med erfarenhet till 1 år med erfarenhet här. Och alla är jätteduktiga. Vi håller på att förbereda ett skadmoment. Så vi har lite hudlim, vi har lite blod och lite röd färg som vi kommer sminka upp honom med. Så det blir realistiskt. De kommer förmodligen ner den här tiden. Ja. Vi vill undvika fältet. Ja. Ja.